Yeah. Okej, okay, Joel. Ja. Jag är 29 i passet, 15 i skallen. Allt är redo med kontrollen i handen. Jag gapar och skriker, jag hatar de grannen. Jag rapar och fiser när jag badar på stranden. Because I don't give a fuck. Spela FIFA dag och natt. Ändra defense till attack. Ingen snack med. Jag spelar Xbox, nej tack, yeah! Inga bitbit, GTA, inte på spitt. I mina världar, men jag har blivit en tid. För 3 timmar, vi har en timmar riktigt liv. Men jag skiter i, vill inte leva som de andra. Klandra varandra, för deras liv är standard. Det gör mig förbannad, det stannar. Behöver inte ge upp när det går till ramlar. Så res dig upp, jag är din dröm. Så nej, jag sitter i mitt rum med lön. Och jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar hela natten lång om jag vill. Jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar hela natten lång om jag vill. Vuxen. Folk stör sig på att jag kan ha kul, även fast jag har barn och en fru. Jobbar vanligt jobb alla dagar som du. Det enda som skiljer om jag är glad och blir sur. Alla skriver vilka pengar de tjänar. Det är tyst med tider som de måste bära. Vi lever med det liv, men ständigt är det pris. Som vi sjuker på andra för att mata sitt liv. Du vaknar, äter, går till jobbet och hem. Lägger dina barn, kollar på film eller vän. Somnar in när du ligger i din säng. Ställer klockan på bro, gör allt om vi är. Sen det gör. Jag är din dröm som mig. Jag sitter i mitt rum med lön och jag. Jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar. Hela natten lång om jag vill. Jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar. Jag spelar FIFA, jag spelar. Hela natten lång om jag vill. Sådär, här träffar vi ett litet klubblästfan, eller? Brukar du kolla på kanalen? Ger du någon FIFA-låt illa? Så den gjorde det idag. Men var jag duktig idag då? Ja, grymt. Du var med på kanalen. Är du med på kanalen? Patrik. Patrik, okej. Okay. Och Cesar, du säger att du är min största fan, eller? Ja, du har ju till och med Clueless t-shirt. Den får vi filma den. Får kolla här, va? Wow! Har du kepsen också? Han har allt alltså. Han har kepsen, han har tröjan. Så vad är det bästa med Clueless Vida? Han är bäst. För du är bäst? Ja. Vad gullig du är från kram. Så ingen officiell FIFA-låt du gillar? Den nya. Den nya FIFA-låten? Okej. Okay. Är det någonting du vill säga till alla tittare? Och prenumerera på kanalen. Prenumerera på kanalen. Lämna en like också för Cesar, mitt största fan. Ja, ni får det bra så länge då, gubbar. Ja.